Välkomna att fira högmässa idag på Heliga Trefaldighetsdag, 15:e söndagen. Välkomna till er som är här och till er som följer oss i vår radio eller digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsning. Den finns på sidan 1521 i psalmboken. Och kollekten idag är ägnad till julänglarnas insamlingen som pastoratet har. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Och vår diakon Lasse Söderberg som arbetar mycket med diakonänglarna, han har skickat ett meddelande här. I Karlstad finns det barnfamiljer som inte har råd att fira jul. Ganska många faktiskt. Det vill julänglarna göra något åt. Tillsammans samlar vi in pengar så att de här barnen får uppleva en jul med julmat på bordet och julklappar att öppna. 100% av allt som samlas in delas ut till familjer i form av presentkort på julklappar, mat och aktiviteter. Med åren har julänglarna blivit ett känt varumärke i Karlstad. Julänglarnas verksamhet bygger helt och hållet på insamlade medel. Julänglarna startade 2009 med 15 familjer och 35 barn. 2020 var det 398 familjer och 967 barn som fick ta del av utdelandet. 2019 var det 277 familjer och 653 barn. Risken är tyvärr fortfarande stor att antalet ökar också i år. Dagens kollekt tillfaller julänglarna i Karlstads pastorat. Vi är mycket glada och tacksamma för stödet vi får och vill tacka för din insats och gåva. För att fira gudstjänster på ett coronasäkert sätt får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd med varandra då vi går fram till nattvard och då vi lämnar kyrkan. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar endast ut våra oblater till gästerna. Så ber vi. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Och lyssnar vi på klockringningen en stund. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Ett är nödvändigt är rubriken idag. Och jag tänker på ordet ett och hur ett hjärta kan rymma så mycket. Det är som en port som öppnar upp till någonting riktigt stort. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet. Smärta och glädje. Styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be i frimodighet bönen om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Låt oss be. Barmhärtige Gud, när oro och bekymmer får makt över oss, hjälp oss då att vila i dig. Skilja mellan stort och smått och lämna framtiden i dina händer.
I Jesu namn. Amen. Amen. Den gammaltestamentliga läsningen är idag hämtad från profeten Nehemja. Det är kapitel 9, verserna 19 till och med 21. Du övergav inte våra fäder i öknen, ty din barmhärtighet är stor. Månpelaren vek inte från dem om dagen, utan ledde dem på deras väg. Eldpelaren lyste för dem om natten på den väg de skulle gå. Du gav dem din goda ande för att undervisa dem. Du vägrade dem inte manna att äta. Du gav dem vatten i deras törst. I 40 år sörjde du för dem i öknen så att de inte saknade något. Deras kläder slets inte ut och deras fötter svullnade inte. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vägen till Jerusalem kallar Paulus till sig de äldste från Efesos och håller ett avskedstal till dem. Han vet att svårigheter väntar honom då han vill ta farväl och överlämna församlingen i Guds händer. Vi läser avslutningen på hans tal i Apostlagärningarna kapitel 20, verserna 32-36. Paulus sa till de äldsta från Efesos: Nu anförtror jag er åt Gud och åt hans nåderika ord. De som kan göra er till hans byggstenar och ge er arvslott bland alla de som helgats. Jag har aldrig velat få silver eller guld eller kläder av någon. Ni vet själva att dessa händer har sörjt för mina egna och mina följeslagares behov. I allt har jag visat er att ni, genom att arbeta på sådant sätt, ska ta er an de svaga med Herren Jesus egna ord i minne. Det är saligare att ge än att få. Efter sitt tal föll Paulus på knä och bad tillsammans med alla de andra. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Låt oss resa oss och upplåta våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium, som idag är hämtat från Matteus evangeliets 6:e kapitel, verserna 31-34. Jesus sa: gör er inga bekymmer. Fråga inte: vad ska vi äta? Vad ska vi dricka? Vad ska vi ta på oss? Allt sådant jagar hedningarna efter. Men er himmelska fader vet att ni behöver allt detta. Sök först hans rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Gör därför inga bekymmer för morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Så lyder Herrens ord. Lovad vara du, Kristus. Sorgen och glädjen, de vandrar tillsammans. Medgång och motgång, här tät följas åt. Så sjöng vi nyss i salmen. Och alla vi som haft turen att överleva vår tonårstid kan väl komma överens om att detta liv, det är en stor härva av gott och ont. Av det som är roligt och underbart, men även det som är svårt. Det finns glädje. Det finns kärlek. Det finns det som är fyllt av mening. Men det finns även akuta känslor. Och smärta. Och meningslöshet, och ensamhet och sorg. Och dessutom finns ju all det här vanliga, mer eller mindre mörkgråa, som vardagen brukar bjuda på. Varken makt eller rikedomar, eller ungdom, eller en perfekt skött hälsa skyddar dig från att ibland drabbas av olycka. Lyckan är dyrbar, men axeln flyktig och nyckfull. Lyckan kan du inte hålla fast eller kontrollera. Det är helt enkelt så här i våra människoliv att sorgen och glädjen, de vandrar tillsammans. Och att både visa och vackra, gamla och unga, har sitt. Alltså, varför säger jag så här just idag? Det är en söndag som har temat ett är nödvändigt. Och Jesus i evangelietexten, han talar ju om att inte göra sig bekymmer. Ska jag inte prata om bekymmerslöshet? Och om att vi alltid kan lita på Gud oavsett hur livet ser ut. Och kanske ska se om vi hamnar där. Fast inte förrän jag har gjort mycket, mycket tydligt att det finns en skillnad mellan att ha bekymmer
och att göra sig bekymmer. Och även att det finns en skillnad mellan att i förtröstan och tillit tryggt lita på att Gud är med, att lita på Guds nåd. Och att vara en egoistisk struts som synder på nåden och vägrar sig eget ansvar. Har just du, just nu, nyligen förlorat din nära anhörig, en älskad medmänniska? Om framtiden känns mörk och tom och meningslös, ja, så har du drabbats av bekymmer. Det är bekymmersamt. Du har inte gjort något fel, du har inte gjort dig bekymmer. Och samma sak gäller förstås om du drabbats av sjukdom. Ibland kan man ju också drabbats av saker som förorsakats av andra människor. Det kan vara politiska omständigheter. Om du är en helt vanlig kvinna som råkar vara född i Afghanistan och plötsligt av talibaner tvingas leva resten av ditt liv i husarrest, berövad din frihet att inte bara läsa och skriva och vara aktiv i samhället, men även att känna vinden mot din kind och solen på ditt ansikte. Då har du ett problem, då har du gjort dig ett problem. Samma sak i det närmare här hemma, om du drabbats av arbetslöshet i samband med coronaepidemin. Du har inte gjort dig bekymmer, du har drabbats av bekymmer. Ett bekymmer som har drabbat oss allihop, hela världen, det är ju klimatförändringen. Som vår biskop skrev i sitt herdebrev om klimatet redan 2019. Den kunskap vi har idag tillåter inte att vi skjuter upp till morgondagen det som behöver göras idag. Vår mänskliga klimatpåverkan måste minska radikalt för jordens och mänsklighetens skull. Det finns en skillnad mellan de bekymmer som drabbar oss för att livet är som det är, alltså typ att vi är dödliga varelser, och bekymmer som drabbar för att andra människor gör det som är ont eller orättvist. Nu är vi framme vid Jesu ord i evangelietexten. Gör är inte bekymmer. Fråga inte, vad ska ni äta, vad ska vi dricka? Vad ska vi ta på oss? Allt sådant jagar hedningarna efter. Men när himmelske fader vet att ni behöver allt detta, sök först hans rike. Då ska ni få allt andra också. Med andra ord, drunkna inte i de bekymmer som hör till livsvandringen. Drunkna inte i oro för det som behövs för livets nödtorft undervägs. Koncentrera er om att göra något åt de orättvisor som hindrar Guds rike. Koncentrera er om att låta Guds rike växa fram inom er och mitt ibland er. Bekymmerslöshet, det är inte att vara på semester och gå och lata sig. Bekymmerslöshet är inte söndagsvila. Bekymmerslöshet är inte att dra sig undan världen till någon bekväm plats någonstans. Bekymmerslöshet, kristen bekymmerslöshet, det är att mitt i allt det som är svårt, med i allt det trassliga, med tillit och förtröstan kunna be, Gud ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra, mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Den gamla testamentliga läsningen idag, där påminner ju profeten om och hur det gick till när Israels folk gick ut i öknen. Och det är faktiskt en väldigt bra bild.
för vad bekymmerslöshet innebär här i vår värld. Bakgrunden är ju att israeliterna är på flykt. De har i många långa år varit slavar, förtryckta, misshandlade, utnyttjade slavar i Egypten. Men nu har Gud genom Mose gripit in och lett dem bort från förtryckarna. Fast hur grep Gud in? Skickade Gud en buss och en reseledare som visste precis vart man skulle? Nej, det gjorde Gud inte. Svar nej. Guds folk får en riktning. En molnstod som går före på dagen. En eldstod som påminner om Guds närvaro under natten. Och sen miraklet att deras fötter inte svullnar upp av att gå och gå och gå år ut och år in i 40 år, ena foten framför den andra genom tröstlös öken. Om jag hade varit israelit hade jag bett Gud skicka en buss och en bättre reseledare än Mose. Okej, bussen var kanske inte uppfunnen, men då en kamel eller en kamelkaravan eller något som var lite mer bekvämt. Men nej, det mirakel Gud skickar, den sortens mirakel Gud fortfarande skickar, är mycket mer dämpade och vardagsnära. För Gud anger riktningen vart de skulle gå. Och de såg till, och han såg till att deras fötter inte svullnade upp så det blev omöjligt att gå. Var och en får själv se till att lyfta blicken från instängdheten i det egna jaget och kolla riktningen. Och var och en får själv försöka se det ena foten framför den andra och fortsätta gå. Även om det är ökenvandring igen idag. Precis så ska även vi fortsätta genom livets ökenvandringar. Inte förlamas av skräcken för morgondagen, men lita på att Gud är med oss i varenda litet steg vi måste ta. Lita på Guds kärlek genom Jesus Kristus. Lita på att en dag ska ångesten bytas i frid och glädje. Och plåga förvandlas till hälsa och hopp. Armodet skrydas i rikaste kläder. Svaghet förvandlas till kraft att stå upp. Stå upp för den fattiga, den förkrossade, den förtryckta. Och ondskan den får stå fängslad i vrå. För allting kan himlen omskapa så. Amen. Låt oss resa oss. Och tillsammans bekänna vår tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans infödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga anden, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, de heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Låt oss be. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be om hjälp för alla människor att finna det som är viktigt och nödvändigt. Gud, hjälp oss att finna det viktigaste och stanna där. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herre, vi ber för kyrkan, för alla som söker din närhet. Hjälp oss att söka dig och fråga efter dig av hela vårt hjärta och hela vår själ. Tack för du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tillsammans med kyrkorna i Borgå gemenskapen ber vi idag särskilt för Church of England, Diocese of Sheffield, Bishop Pete Wilcock, Diocese of Tuam, Killala and Arkandry, Bishop Patrick Rook, Church of England, Diocese of Bath and Wells, Bishop Peter Hancock, Bishop Ruth Worsley. Herre, var med oss nu och alltid. Var med oss varje dag på vägen. Var vår ljus i natten. Ge oss riktning i livet. Låt oss känna att du är med oss i livet, oavsett om livet är en ökenvandring. Tack för att du hör vår bön. Gud, vi ber för oss själva, för vår egen vilja att stanna hos dig. Gud, vi ber att få uppleva din närvaro i oss själva. Ge oss tillit så att vi stannar vid Jesu sida. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi kommer till dig och ber för vår församling och vårt pastorat. Alla som lever och verkar här. Gud, vi ber för den som blivit döpt, Marco Erik Emilio. Låt honom växa i tro, välsigna och bevara honom och hans familj, nu och alltid. Tack Gud för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Fredrik och Ida som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som genom döden tagits ifrån oss. Sven Lennart Gustafsson, avliden i en ålder av 85 år, 4 månader och 5 dagar. Dagmar Anita Markusson Ståhl, 98 år, 5 månader och 17 dagar. Nils Ingmar Vitalis Norman, 92 år och 7 dagar. Göran Ingmar Pålsson, 81 år, 5 månader och 5 dagar. Eva Torborg Kristina Stolpe, 70 år, 1 månad och 24 dagar. Kjell Gunnar Sundqvist, 83 år, 7 månader och 16 dagar. Och Per Arne Uppman, 74 år, 4 månader och 25 dagar.
Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som kallar på oss när vi är tyngda av bördor för att skänka oss vila. I Jesu namn. Amen. Smith.
Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: Tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: Drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess vi kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer synlig ibland oss. Låt din vilja ske och ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Nu står det i agendan att församlingen hälsar varandra med Herrens frid, och det får vi göra genom att se på varandra och hälsa på det viset. Herrens frid vare med er. Kom, för nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.